Ja, god morgon på er allihopa och glad julafton. Och kan man gissa att röd är en gångbar färg en sån här morgon? Maria? Ja. Hej. Jag tänkte det är julafton bara en dag om året, så kör vi rött. Mm. Så är till. Och glitter, jul och nyår på ett. Samma tacke. Ja, schysst luva. Tack ska du ha. Mm. Du kan få en också. Ja, gud, vi har luver till alla som vill ha idag. Vi har liksom bullat upp. Right. Ja, det är ändå bara julafton en gång om året. Ja. Ja. Vi fattar vad Jonas ska göra, vi fattar vad Bengan ska göra. Men Maria, vad skulle du göra den här morgonen? Jag ska åka ut och träffa flera härliga personer. Först ut tomten, som jag antar förbereder sig som bäst nu för att hinna tomta hos alla barn. En härlig person? Jag har pratat med honom lite och han är väldigt härlig. Vilken typ god och glad kan man verkligen säga. Framförde tomten sina budskap i? Det var stockholmska, men jag vet att han kanske har flera. Han kanske kan dra till med norrländska och skånska också, jag vet inte. Jag tror han anpassar sig efter var han är någonstans. Han kan ju alla språk i hela världen. Ja, han och han kan ju alla dialekter. Han är ju helt fantastisk. Ja, luktar tomten bensin? Det vet jag inte. Jag får återkomma om det. Du har bara ringt. Ja. Men framförallt så handlar julen om gemenskap också. Så jag ska även åka till Stadsmissionen och träffa några av de volontärerna där. För att det, som vill göra julen bra för alla. Det är ju ungefär 4 500 personer som bor på gatan. Som den här dagen kanske är lite extra jobbig för. Men då finns de där för dem. Min absolut finaste julklapp i år, det var ett bidrag i mitt namn till just Stadsmissionen. Jag har redan fått mina julklappar. Har du? Jag med. Det är saligare att giva än att ge än att få. Ja, men det är ju verkligen. Det känns ju mycket roligare. Man kan också göra som jag minns att jag gjorde i 5-års ålder. Att jag gav min mormor, som då var i 75-års ålder, en hundskit i plast som jag själv ville ha. Då fick jag tillbaka den sen. Ah. Det var både att ge och ta samtidigt. Det saligaste är att både ge och ta. Det kanske är så. Du ser så tveksam ut, Jonas. Nej, jag är inte så tveksam. Du vill hellre få en ge. Nej, vi lottar ju faktiskt ut. Vi är lite tråkiga, så vi får bara köpa en, så lottar vi ut den. Så är vi också. Jag brukar glömma det, så att nu var det faktiskt förra året var det tredje gången de packade in samma julklapp som jag glömde hemma hos mamma och pappa. Så jag fick den för tredje gången, så nu kom jag på att det var den här blå termosen och något trädgårdsgrejer som jag liksom glömde bort när jag skulle åka därifrån. Men det är väl bra, då är ju inte julklapparna det absolut viktigaste. Det är inte fokus på det. Nej, det är maten. Det är maten såklart. Jäklar Jonas, vad du har tränat. Ja, jag tränar hela tiden. Familjen. Nej, men du har du menar här? Jag glömde kockjackan faktiskt, så att det vart så här idag. Nej, men du måste ha legat i rejält. Vad kör du för något? Jag tränar 4-5 dagar i veckan hela året. Så blandning av styrketräning och så springer jag, squash, innebandy, varierar allt, simmar. Och då är det intressantaste här. Gör du det för att kunna äta precis vad du vill, eller anpassar du även kosten till din sunda livsstil? Nej, jag äter ganska rent hela tiden, så jag har riktig mat, riktiga råvaror. Men det beror på. Nu har jag varit ute och rest ganska länge, och då passar jag på att träna samtidigt. För annars kan det bli väldigt mycket mat och goda viner för mig. Och kanske lite för lite träning. Så att, det beror lite på. En väldigt tight t-shirt så att musklerna syns. Ja, men det gör de verkligen. Det är ju snyggt. Du hade kunnat ha vilken t-shirt som helst, men det syns ändå, tror jag. Kan du hålla en 3 kilos skinka så här i 7 minuter? Det ska vi göra i nästa inslag. Då kör vi skinka. Skinktesten. Perfekt. Bengan, hur firar du jul? Jag kommer att åka till Trosa, ut i naturen. Och där äter vi inte så mycket julbord, men däremot anka. Ja. Ja, klockan 3 kommer Kalle, och samtidigt så lägger vi in Kalle i ugnen och kör riktigt friskt och fint. Vi fattar. Jag tar det lite försiktigt sett på morgonen. Ja, det är bra. Det är bra. Vilken sås har du till ankan förresten? Det är en anka orange. Vill du ha receptet? Nej, Jonas är ju här. Så han kan slå ihop en. Jag kan slå ihop en. Ja. Maria, vad gör du efter att du har varit och hälsat på både tomten och Stadsmissionen? Då åker jag till Skärholmen kyrka för att se ett fantastiskt julspel där med barn. Och sen så åker jag hem till min storasyster där 3 små ungar springer omkring, så att det blir riktigt juligt med familjen. Mysigt. Ja. Och du tar med dig all det här käket som du lagar här hos oss. Ja, den här rundan så ska jag ta med. Jag ska ta med allting. Jag ska hem till syrran och där firar vi med hennes barn. Så det blir full rulle. Du då, Tilde, vad ska du göra? Härmed så bjuder jag in alla som inte har något bättre för sig.
att fira jul hemma hos oss. Vill du formulera om det? Vill du tänka om? Nej, jag vill inte göra det. Nej, men jag tänker att just på julafton så är det väl viktigare än någonsin att man öppnar sina dörrar. Bara, helt enkelt. Och välkomnar alla som känner att de kanske inte har någon att fira jul med. Eller ja, kanske inte har några större planer just för den här dagen. För just på julafton så kan det ju bli lite mer ensamt än andra dagar. Så kan det vara.